Martinen. Bananen skulle gå till stan för att handla mat. När han kom till fruktaffär så blev han rätt så flat. För i fönstret hittade han ett jättestort plakat. När han hade läst på det så skrek han desperat att de har inga bananer. Inga bananer idag. De har fågelfru våfflor och skära små tofflor och gurkor av alla slag. Och de har fula gula tulpaner och vantar till babianer. Men de har inga bananer. Inga bananer idag. Trasan blir nog rätt så arg när jag kommer hem. Som en varg, han brukar äta 5 ton små bananer som en start. Sen sätter han igång. Han äter med en väldig fart. Minst upp en hel kartong. För de har inga bananer. Inga bananer idag. De har fågelfru våfflor och skära små tofflor och gurkor av alla slag. Och de har hälsan för halsen, banan.